heter Lars Westman, är uppvuxen i Runtuna utanför Nyköping. Favoritjakten skulle jag säga är grävlingsjakt med hund. Det är en mycket rolig jakt som ofta är sena sommarkvällar. Så härligt ute och sen hundar som jobbar. Idén med att ha utbildningen på Jägarförbundets huvudkontor är ju kanon i den här miljön på Östermalm. Allt finns ju runt omkring oss. Jag har valt den utbildningen för att få möjlighet att jobba med det jag brinner för. Att kunna få vara ute med mitt absolut största intresse.